har ju kört i 15, 16 veckor. Ja, och du har varit här alla veckor? Ja, allihop. Allihop? Allihop. Ja, varje onsdag? Ja, och nu vart det fredag den här gången. Och fredag den här? Fredag också, ja. Ja. Man får lyxa till det extra vid jul. Ja, får göra det. Bra jobbat. Och idag har ni kört 8 stationer, ser det ut som? Ja, det hör inte till vanligheten. Vi kör alltid 7 stationer. Och så jobbar vi 20 sekunder, jobbar jag. Och min kompis vilar. Och så jobbar kompisen 20 sekunder och jag vilar. Och man får heja på samtidigt. Men idag var vi lite färre personer, så då passade vi på att köra 8, för då allting gick mycket snabbare. Vi körde battle rope. Man står och viftar med repen. Alla klarar det. Vi sätter oss och ställer oss på olika boxar. Vi utmanar rörligheten och benstyrkan, och det går ju att variera. Är man kort och jättebra rörlighet, men då sätter man sig lågt givetvis. Är man lite längre och har problem med rörligheten, då tar man den hög. Och vi har lyft en kettlebells från marken och dragit den upp till hakan så man får med hela kroppen. Hur gjorde du det, sa du? Lyft den från marken och dragit upp den till hakan. Jajamän. Och vi har gjort lite hantelkör så de fick lite stora härliga muskler på fredagen. Trampat på den där mattan som hon påstår att hon tycker är kul. Helt galet tycker jag. Den är ju jättebra både för kondition och balans. Kan du visa den också eller? Nej du. Och vi har dragit i banden, en skonsam och lätt övning. Och banden kan man ju anpassa hur tjocka de är beroende på hur stark man är. Vi har boxat. Man får slå ur sig lite aggressioner, eller så är man skitglad och tycker att det är roligt att boxa. Det är jag som står där. Det var dagens pass. Vi behöver inte sätta tryck på det om vi är oroliga att det ska göra. Hur känns det här efteråt? Ja, det känns bra. Det är en ändå fin kick det här. Ja. Så spelar ni så bra musik. Uppfriskande. Musiken är bra. Den är nödvändig tycker jag. Ja, det går lättare till musik. Ja. Absolut. Ja. Ja, musiken har vi tagit fram utifrån feedback från första grupperna. Ja. Jag hade min vanliga musik alltid på pass och de tyckte den var så jäkla dålig. Alltså. Så när vi började med 50-60-tals musik, då var det dans redan på uppvärmningen. Favoritövning. Träsket. Ja, det är också en grej. Ja. Träsket. Ja. Det är att trampa på den där mattan alltså. Ser jättelätt ut, men det är det lätt. Ja, det är jättelätt. Man kan gå så långsamt. Och så har vi... Ja, jag kör mattan, ja. Men den bollen var bra. Är det mattan som är favoriten? Trampen. Träsket. Ja, äntligen.